lite? Ja, i stunden sätta. Ibland gör man bara någonting och just då kändes det så perfekta läget att syla den. Hur pass skönt var det där? Riktigt skönt. Jag har inte gjort mål på länge och jag har jagat det här målet nästan varje match. Så det var kul att det släppte, så det var riktigt skönt. Var det där ett futsalmål? Vi vet ju att du har spelat där tidigare. Ja, det skulle jag ändå säga. Jag tror man sylar ju alltid så här. Alltså. Men det var snyggt, men det, ibland får man riskera också. Berätta hur du resonerar, hur det kändes när den går in. För det ser ut som att du själv blir helt tagen av stunden också. Ja, jag brukar få sina reaktioner om det inte är uppmål kanske. Men jag tror det var mycket publiken och allting. Och sen när man har jagat det här målet, så det var skönt. Lagets insats, vad säger du? 4 raka segrar. Den är riktigt bra. Vi känner att vi är på god väg. Man ser spelet sitta allt mer och mer. Kanske inte 100%, men man ser i alla fall processen och det är viktigast. Då är det bara firandet kvar. Tack snälla.